Välkommen till Sunes lilla hörna. Jag kör mina favoriter nu i slutet av min 80:e levnadsår. Det är den 353 dagen och tisdag den 9 juli. Och nu är bara 12 dagar kvar. Och som ni förstår här så är det Nils Ferlin. Och man tycker att Nils Ferlin borde ha suttit i akademien. Men jag tror att det prästerskapet då hade för stor inflytande på akademien som kom aldrig in. Men Nils Ferlin, han var liksom centralfigur i Klara kvarteren. Där han umgicks med Tor Bergner, Emil Hagström, Wilhelm Moberg, Carl Emil Englund, Eivind Jonsson, Ruben Nilsson, Gunnar Ekelöf, Ivar Lo, Jan Fridegård, Fågelström, Ruben Nilsson och Dan Andersson. Så han hade ju fin vänskapskrets. Men tyvärr kom han inte in i akademien. Men han ligger ju för evigt med den svenska folksjälen. Och jag tänker sjunga en visa från 1930, en dödansares visa. Och den heter En valsmelodi. Dagen är släckt, mörkret har väckt stjärnor och kattor och slingkor. Fyllda av skarn, sludder och flarn, sova polishus och finkor. Barnet det skådar i drömmarnas brus hur en ängel med lyktor går runt våra hus. Att ensam i kvällen den sena jag slåss med en smäktande vals. Och jag är ganska mager om bena, tillika om armar och hals. Jag har sålt mina visor till nöjets estrader, och Gud må förlåta mig somliga råder. Ty jag är ganska mager om bena, tillika om armar och hals. Grämelsens hån i grammofon sprättlar för Hans och för Greta. Pajas, ack ja, schajas, ack ja, gott kan det vara att veta. Skänk mig nu bara ett rimord på sol, när jag redan har använt fiol och viol. Ack ensam i kvällen den sena jag slåss med en smäktande vals. Och jag är ganska mager om bena, tillika om armar och hals. Jag har ingenting alls här i världen att vinna, och snart i min grop skola maskarena finna. Att jag är ganska mager om bena, tillika om armar och hals. Jag har ingenting alls här i världen att vinna, och snart i min grop skola maskarena finna. Jag är ganska mager om bena, tillika om armar och hals.
Det var en valsmelodi av Nils Ferlin ur En död dansares visa från 1930. Tack för idag.